Hej och välkomna till den här videon. Och idag tänkte jag bygga en övervåning till hunddagiset som jag byggde tidigare. För jag kommer på att jag vill nog göra en ny serie som handlar om en kvinna, tror jag det blir. För det brukar bli en kvinna när jag kör, okej? Okay? Som kommer ha ett hund och katt. Alltså inte pensionat, utan hon kommer ta hand om herrelösa hundar och katter som hon hittar eller som... Ja, men som hamnar hos henne på något sätt. Jag är inte riktigt säker på hur vi ska göra, men det kommer säkert lösa sig. Och den här tomten, den sitter ju just nu i Willow Creek, men jag kommer ju sätta den i det nya neighborhoodet som kommer. Alltså det är så spännande, visst det, kommer det bli så himla roligt. Ah! Kan det komma idag? Alltså det är ju inte många dagar kvar nu innan katter och hundar kommer. Och jag längtar verkligen efter att få låta dem springa runt på den här tomten. Vi måste byta ut den där klätterställningen där bak och det här med till lite bättre hund- och kattrelaterade leksaker, om man säger så. Det måste vi göra. Men i alla fall så tänkte jag att jag koncentrerar mig på att göra någon så här, ja, men typ som en vindsvåning här uppe. Jag hade lite problem, jag ville inte ta bort taket för jag är lat. Och jag ville ha det som det var tidigare, jag ville bara att det skulle se ut som att man har byggt till. Eller, ja, eller det är ju en tillbyggnad, jag har ju byggt till. Ja. Men jag hade lite problem med att det skulle bli hela rum och så här. Så därför sticker taket ner lite så här skumt där uppe. Men jag tycker att det blev ändå ganska bra. Jag tycker att det blev... Eller så här, jag tänker mig att det här... Ja, men ni vet att det finns våningar som har lite så här grova innertak. Lite så här bjälkar som sticker fram och sånt där. Sånt tänkte jag mig. Jag tycker det passar i stilen i det här bygget. Sen generellt så hade jag lite bekymmer med att saker och ting snäppade på ett sätt som jag inte ville. Alltså... Fönster gör ju det. Jag skulle vilja kunna placera fönster. Varför kan man inte placera fönster exakt vad man vill? Eller kan man det och jag bara helt snurrig? För jag vill sätta samma fönster runt omkring. Men jag vill inte ha dem så här helt på sniskan. Om ni förstår. Sen var det lite svårt. Så där. Alltså jag visste inte riktigt var jag skulle sätta den där trappen till att börja med. Men ja, jag pillrade in den här lite... på mitten. För att jag vill inte ha, alltså ibland har jag gjort byggen där jag har satt trappen på utsidan för att jag får helt enkelt inte plats med den där inne. Men jag vill inte göra det i den här. Däremot så delade jag av här för jag tänker att hon kommer ha så här kunder som kommer och kanske vill adoptera en katt eller hund eller att de vill lämna av en som de har hittat eller något sånt där. Och jag vill inte att de springer där hon bor, utan det ska vara den privata placet för henne. Men jag vill heller inte ha en dörr precis när man kommer för trappen, för jag gillar det där staketet. Så att den här lilla läshörnan som det blir här med den blåa soffan. Som, ja just det, den blåa soffan. Den är alltså till ära av min fina tygsoffa som jag alldeles nyligt har gjort mig av med mot min vilja. Fast det var ju med min vilja också. Det är nämligen så att vi hade den här i datarummet. Men sen så satte vi in skåp där istället. För att det enda som hände med den där soffan var att vi ställde en massa saker i soffan istället. Så istället för att ställa saker i en soffa så skaffade vi skåp och ställde dem i istället. Men det betydde att den här soffan som jag hade då haft fina minnen av och så här. Den fick inte plats så vi var tvungna att skänka bort den. Så den finns att köpa på en second hand butik i Västerås nu. Alltså det här, ja. Jag kanske ska prata om min soffa en annan gång. Men den var så fin. Och därför så valde jag att ha just en blå soffa. Där. Den ser inte alls exakt ut så där, men ja, den är lite lik i alla fall. Ja just det, ser ni här, det här badrumsfönstret. Jag valde att ändå ha ett sånt fönster där, bara för att det passar in liksom på utsidan kommer det se bra ut. Men jag hade ju velat centrera det i badrummet, så jag hade ju velat sätta det liksom lite
på sniskan. Men man kan välja att se det på det positiva sättet och tänka att när man ligger i badkaret så kanske man, alltså man vill titta ut lite snett, men man vill inte titta rakt ut. Eller jag vet inte. Här hittar jag en kalender. Jag har aldrig sett att det finns en kalender förut. Har den funnits där hela tiden? För att jag var ju så himla glad när jag såg att det fanns kalendrar med katter och hundar på. Och jag var så här, ja men varför har man en kalender om det inte finns årstider? Då är det nästan lite med besvikelse som jag insåg att det redan fanns en kalender. För då blir det, ja, den hinten blir lite mindre. Men om ni såg den videon, alltså det är inte bara jag nu som säger att det finns många hintar till att det ska bli höst och så här i katter och hundar, både videos och i innehåll. Så att jag är inte helt ute och cyklar, okej? Sen i ärlighetens namn, de här mattorna, jag tycker inte det blev så bra. Jag tycker det är svårt att placera mattor. Jag måste gå en mattplaceringskurs, tror jag. För att, alltså jag försöker lägga dem lite så här, du vet, snett och så här, för att man vill ju, ja, man vill ju fylla hela golvet typ, men man vill ju ändå att golvet ska synas lite bakom. Så att, ja men det blev lite stökigt så där. Men kanske hon som bor här kommer, ja, kanske hon är sån. Och by the way, alltså hon som bor här, jag har inte skapat henne ännu. Och, men det tänker jag göra när katter och hundar har kommit. För då vill jag ju kolla allting som har kommit i skapa en sim, eller create a sim, CAS. Ja. Så då planerar jag att göra en video. Och det jag tänkt, för att jag kommer ju, katter och hundar kommer komma. Och sen kommer jag ha ganska lite tid mellan att det kommer. Och att jag faktiskt åker iväg utomlands med jobbet. Alltså jag kommer bara borta 4 dagar. Men ändå, det känns ju som en stor grej liksom, för jag ska åka långt bort. Så planen är att jag streamar allting. Så behöver jag inte klippa det, så kan det komma ut på en gång. Så ni får se, och sen så kanske jag lägger upp några redigerade versioner om mitt perfektionistsinne inte tillåter att jag låter det vara som det är. För egentligen, när man har gjort en stream så borde man ju bara låta den vara som den är, eller hur? Eller? Ja, jag funkar inte riktigt så. Men jag borde klara av det. Jag kan se det som en övning i, ja, att bli en bättre människa. I alla fall, den här lilla lägenheten kommer ju ha, ja men typ en liten sovhörna och ett kök och ett badrum, och sen så får det ju inte plats med en läshörna som finns ju där ute också. Men jag ville sätta upp såna här hyllor på så många platser som det verkade vettigt att sätta upp dem. För, och, ja, och sätta små saker överallt. För att när man bor någonstans så har man ju många saker, och speciellt när man bor litet så kommer man ju ställa grejer överallt. Och jag känner att om man är väldigt djurkär, då gillar man nog växter också. Och jag önskar verkligen att vi hade fler växter som ville stå på de här hyllorna. Jag vet att man kan ta den där runda krukan och liksom höja upp den och så att den ser ut som att den står på hyllan. Men det här är, den här fungerade inte. Alltså jag vet att det kommer i en speluppdatering som kommer komma typ strax före katter och hundar. Så kommer vi kunna göra objekt mindre också. Inte bara större. Och det kommer vara så hjälpsamt. För det finns så många grejer som skulle passa. Ja men typ på fönsterbrädor och på bokhyllor och lite sånt där. Men att de är ju bara för stora, så det, de kan ju inte stå där nu. Även om man fuskar liksom, så skulle det inte se bra ut. Så det längtar jag verkligen efter också. Att kunna göra saker mindre. Det har jag tänkt på så många gånger. Varför går det inte att göra saker mindre när det går att göra dem större? Det borde det gå. Så de kommer äntligen fixa det, och det är ju bra. Jag har alltid, by the way, jättesvårt att hitta bra gardiner. Finns det något jättebra pack någonstans som har en massa gardiner som passar? Alltså så här normala gardiner som inte är längre än fönstren. Och som är längre än fönstren så att de går hela vägen ner. Och så. Skriv jättegärna i kommentarerna ifall ni har tips på vad man kan söka på för att hitta det på Google eller någonting. Det skulle jag uppskatta, men tack och lov att man kan höja upp saker. Jag försökte ställa en mugg där i badrumsskåpet. Ni ser att det finns ju så små hyllor där.
Men det ville sig inte riktigt för att den hamnade på fel höjd. Så om ni vet att man kan höja upp saker lite mer steglöst så får ni jättegärna säga till mig också. För att jag tycker att det är lite jobbigt att få upp saker på rätt höjd om man säger. Men ja, så tar ni tips på det så... Oh, gud vad jag krånglar med den där klockan. Återigen det här höjdproblemet. Och så snäppar den in i väggen. Så jag bara, varför skulle jag vilja ha den där in i väggen? Sluta bråka med mig. Alltså sådana problem jag hade, verkligen. Det är tur att man kan snabba upp allting. Så man slipper se alla mina problem i vanlig hastighet. Oh, by the way, jag använder ju grymt mycket eget innehåll. Eller, alltså det, när jag säger eget innehåll så känns det som att det är mitt innehåll. Men jag menar custom content, alltså sånt här som man tankar ner. Jättemycket sånt använder jag ju i den här bilden. Och, så att om ni vill tanka ner den från galleriet så måste ni definitivt klicka på att tillåta eget innehåll. Och sen så måste ni inte, men ni bör väl kanske, gå och titta på, jag kommer lägga en länk nere i beskrivningen till ett Google-dokument där jag kommer länka till allt som jag använder i den här videon. Alltså jag menar verkligen allt, jag har gått igenom alla saker. Och det finns ett program som man kan göra det med som visar vad för någonting som finns i en sparfil. Men om ni är lata så kan ni bara gå in på The Sims Resources och söka efter Andrea, tror jag att hon hette. Nej, Angeli. Ja, okej, ni får kolla i den där filen då. Men den andra heter Celoria. De två har jättemycket fint innehåll som jag bara tycker tankar ner allt om ni gillar sånt. Gillar ni det inte så tankar inte förstås. Alltså, oj, här hade jag ju problem också igen med den här lampan. Seriöst, hur svårt ska det vara att få ställa en lampa precis var man vill? Så där gör man ja. Det är precis så man gör. Ja, om man gör alla platserna upptagna på en bänk, då kan man ställa ytterligare ett föremål precis var man vill sen. Tyvärr så ställde jag den inte riktigt bra här nu då, så jag kommer ju ställa om den sen igen. Men alltså det är lite irriterande. Man borde kunna få stänga av det. Så här, jag vill ställa den här någon annanstans liksom. För det, ja, där råkar jag ta bort hela. Det är ju lite krångligt att ställa saker precis där man vill ha dem när den ska hålla på så här, du vill ställa den här. Och jag bara, nej, det vill jag inte. Vi får se sen när man spelar om simmen kommer börja ställa grejer eller ställa sig och hacka bakom diskstället eller något så här konstigt för att jag har varit märklig när jag har ställt dit saker, vem vet? Däremot så ställer jag dit den här blomman överallt bara för att det var enkelt. Bara för att den passar ju på den här hyllan, tycker spelet. Så att den fick också vara överallt då. Och återigen, alltså hur svårt ska det vara? Och vinkla den, jag vill att den ska vinklas in i rummet så man kan inte titta på den. Den ville titta in i väggen. Oj, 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 vad jag bråkar med den. Alltså, seriöst. Sådär, äntligen. Alltså det där tog 4 gånger så lång tid då i verkligheten. Så ni kan bara tänka er. Kolla den där gulliga lilla moroten i krukan. Alltså jag är så glad att jag hittade den. Den är också av Celoria tror jag. My Plushy Friends eller något sånt där heter det packet. Däremot så fick jag inte ställa den här katten på den här lådan. Det gick inte bra. Man kunde inte ställa den där. Däremot så hade jag lådan full med katter. Kolla den. Alltså, nej, den vill inte. Jag tror jag löste det till sist genom att... ja, den fick stå bredvid helt enkelt. Så där. Så att det är fullt. Oj, oj, oj. Sen får man ställa... Alltså, gud. som sagt, ibland så skulle jag vilja... När det bara är prydnadsföremål. Nu tror jag i och för sig att det där är riktiga leksaker som man kan leka med faktiskt. Men när jag vill bara ha dem som prydnadsföremål ju. Då skulle jag vilja att man kunde ställa dem precis på vad man ville. Men, kolla vad smart jag är. Jag satte en hylla precis där. Den ser ut att vara en del av sängen. Och det där var också smart. Här la vi några skjortor. Och den understa skjortan går ju in i den där lådan. Men det syns inte.
Smart, smart. Jag blir så stolt över mina egna små lösningar. Eller hur, är de bra? Ja, nu är det väl bara en grej kvar egentligen, och det är att fixa så att det är ett golv som man kan gå på och lite tapeter på väggarna. Vore väl trevligt då, då. De här björkarna försöker jag alltid sätta dit, men det går inte. Och det där mönstret var alldeles för mycket, så det fick bli en liten fondvägg. För att kolla fint! Jag gillar inte rosa. Alla som känner mig vill säga såhär, okej, Vilde gillar inte rosa, hon vill aldrig ha det. Men, alltså just en ganska stark färg av rosa sådär, som är på de där blommorna tillsammans med svart, det är rätt snyggt. Så det blev rätt mycket fondväggar, det vart ju till köket också. Tänk om den där pelaren, alltså kan man flytta dem så att de inte fastnar på rutmönstret sådär, för att jag skulle jättegärna vilja ha den, men den gick ju in i spisfläkten och då går det inte, för mitt pedantiska sinne säger ifrån. Ja, och jag kallar ju mig för pedant och sådär, men det är jag nog inte. Jag kanske är perfektionist eller något sånt där. Jag vill gärna att saker ska vara så bra som möjligt. Någonstans vet jag också att man måste släppa saker när de är tillräckligt bra. Men för att alla som känner mig IRL, liksom i verkliga livet, i köttvärlden, skulle bara, Vilde, pedant, nej, varför är det i så fall stökigt överallt där hon är någonstans? Så ja, jag har det stökigt, men jag gillar ordning. Jag kan förklara det bättre en annan gång. Alltså de där gardinerna, det är lite knepigt när gardinerna inte får gå igenom fönsterbrädan. Men ja, de får helst inte gå igenom någonting. Se här hur jag flyttar min bokhylla så att inte gardinerna går rakt igenom den. Men alltså de där gardinerna där borta, de såg rätt konstiga ut. Fast jag tycker att det blev bra ändå på något sätt. Alltså vi fick ett tema här som är liksom lite brunt, svart och rosa tillsammans med blått på sina håll. Det var inget tema som jag tänkte att jag skulle ha, men ja, men det bara blev så när jag satt dit saker. Och brunt såklart, massor med brunt eftersom det är fokus på natur här. Men nu börjar det på att vara färdigt här. Jag ska bara sätta dit lite extra grejer. Ja, jag satte ju dit lite så här osynliga råtthål så att det springer runt lite råttor. För jag har hört att katterna kommer att kunna interagera med dem. Och även där ute satt i någon buske så att det kommer dit. Plus lite duvor satte jag dit också. Men jag tycker att det blev väldigt mysigt det här. Alltså man blir ju så himla stolt även när man har byggt någonting. Man, egentligen så har man ju bara satt ihop en massa grejer som andra har skapat. För jag har inte skapat någonting av det här. Men det känns ändå som att det är jag som har byggt det här. Jag menar, hallå, om jag bygger någonting av plankor och brädor så är det inte jag som har gjort brädorna. Så, hallå. Kolla vad fint det vart. No, I'm not full of myself. Men i alla fall, i nästa video som jag skapar på det här temat så kommer jag göra en sim som ska bo här. Och om ni har förslag på vad hon ska heta eller om ni har någon speciella önskemål eller någonting, så skriv jättegärna det i kommentarerna, för att jag är jättespänd på att göra den här serien. Och jag hoppas att ni ser fram emot det också. Så tills nästa gång vi ses, ha det så bra så länge. Hej då!